Skånes huvudstad. Från arbetarstad till servicestad. Historien borde vara var man sak. Jag hatar prat och tar det tillbaks till ett gammalt slag. Snapphanarna jagades av vem och var. Svensk kolonialism hisnar ingen minst. Det finns och det fanns, men berättelserna står ingenstans. Du får inte lov att prata danska. Samma händelse som skedde i Senegal av en fransk man. Resultatet blev skånska man med itiskan. Flaggan gul och röd och äter gul och blå med massa hinderman. Finne man, gamla tider man. Bonden gick med kärran fin och potatis till Möllevång. Abu Ali gör likadant i nutidens gång. Terre för 10, terre för 10. Arbetaren måste tjäna flos för familjen. För lapptäcket till kappsäcken om man ville det. Vart tog Kockums karen vägen? Dåtid, nutid, visa världen. Malmös framtid, den kan vi gå. Om Öresundsbron även förlängs mot Rosengård. Ica, Konsum, Sparbanken, Dobos. Kooperativ skapat till arbetarna på Kockums. Volvo och Saab blev vår proletärens sak. Fackföreningarna blev knegarnas redskap. Herrgården, Törnrosen, när museet vad det är. Rosengårds delar kommer från sagans värld. Miljonprogrammen byggdes som en sovplats. Till och från jobbet, ingen tid för fritid, rast. Förpassad Amiralsgatan blev enda vägen till gården. För utomstående som ville besöka betong är ingen självklar väg. Men självklart är att jobbet då skapade vår svenska välfärd. Var tog Kockums karen? Turning torch som chokladfabrik, nu diskotek. Förändringen gör allt miskopre. Möllegången har blivit den kulturella ingången. Västra hamnen har blivit service minded, ajde. Vad är det angår, den är marginaliserad. Populismen grov för SD, den opponerar. Flyktingar, nya underklassen, plats där mot stad. Arbetarklassen försvann och Kockums gav sig av. Alla vill veta vad. Veta vad.